Bioplast, lignin och gröna kemikalier. Ja, skogsindustrin lovar en framtid bortom papper och sågade trävaror. Men aktiemarknaden verkar inte lyssna. Varför uteblir kurslyften när bolagen presenterar sina framtidssatsningar? Jag heter Cecilia Adolfsson och det här är Skogen och kapitalet. Välkommen Oskar Lindström, du är aktieanalytiker på Danske Bank. Kul att ha dig här. Tack. Vi hör det här hela tiden. Det är skogsbolagen som vill gå från bulk till high value och massa till framtidens material och så vidare. Men sen när de presenterar satsningarna så möts intresset är inte överväldigande. Vad är det som händer? Nej, och problemet nu är att vi har 3 tuffa år bakom oss i konjunkturen. Och det är liksom basaffären som påverkas av det. Och nu, hittills under det här året så har det ju varit en ganska turbulent marknad också. Så det är det som gör att aptiten hos börsen, skulle jag säga, för den här typen av satsningar, den finns inte helt enkelt när den underliggande marknaden, basaffären, är så pass tuff. Men finns intresse, tror du egentligen, eller vad är det som, eller är det enbart timing? Jag tror att det handlar väldigt mycket om timing. Jag tror inte att det finns något fundamentalt som man är emot det här. Så att det handlar ju väldigt mycket om timing. Sen är det också så att det finns ju inte något stort track record av att man har lyckats i de börsnoterade bolagen i alla fall som investerare är medvetna om att det har varit några framgångsrika projekt. De som har gjort mest, som kanske har synts mest i det här sammanhanget, det är UPM Kymmene i Finland som har byggt ett antal anläggningar för biodrivmedel. Berätta om dem. Ja, det är att tillverka biodrivmedel från vedråvara helt enkelt. Alltså, det här är för motsvarigheten till Stora Enso, finska motsvarigheten kan man säga. Ja, UPM Kymmene är ett finskt skogsbolag då. Motsvarigheten till Stora Enso eller de svenska bolagen. Men att tillverka biodrivmedel för att ha i biodiesel helt enkelt. Och sen samtidigt så tillverkar man en del andra produkter som kan ersätta fossilt baserade produkter. Det här är allt ifrån fyllnadsmassa i olika produkter till gröna kemikalier helt enkelt. Och det är en jättesatsning de gör? Att de har gjort stora satsningar, men också nu senast det här var ju ett projekt som man hade i Nederländerna som man beslutade att inte gå vidare med. Ett ganska stort projekt som man satte stopp för. Och det är ju det här, ska jag säga, en del av en större trend som inte bara finns, det är inte bara inom skogsindustrin som många av de här entusiastiska gröna satsningarna har pausats. Som om vi backar bandet till hur det var för sig 5 år sedan, så har ju omvärldsläget förändrats. Och det gör att man inte helt enkelt vill gå vidare med de här, och därmed också entusiasmen från aktiemarknaden finns inte där. Ja, det finns ju flera exempel som vi kan prata om. Billerud till exempel då, som också har hårt profilerat sig på vara CO2-negativa i sin produktframställning och så vidare. Man har pausat även där. Beskriv Billeruds situation då. Ja, alltså Billerud är ju mer CO2-positivt, alltså inte negativt om man säger så. Det är genom deras produkter. Men alla skogsfiberbaserade produkter är ju alternativ till fossilt baserade produkter. Men tar vi då förpackningar som de väldigt mycket tillverkar, de är ju gjorda på vedfiber, och alternativet är ju plast oftast. Så att då får man ju en negativ bidrag till att minska CO2-utsläppen helt enkelt. Ja, men för de gör ju precis det som marknaden säger att de vill ha. Alltså de ersätter, som säger, plast med fiber, och sen så faller aktien i alla fall och vinsterna sviker. Men jag tror att det som man måste göra, det är även att leverera vinster på basaffären. Och det är precis det jag menar med att många av de här sakerna som det fanns en stor entusiasm kring för 5 år sedan har ju visat sig antingen vara för dyra för att egentligen ge folk är inte beredda att betala för dyrare produkter helt enkelt. Och inte ge några vinster. Men nu är fokuset i alla skogsbolagen på att tjäna pengar på basaffären. Och vi ser det i Billerud, så har man ju ett ganska stort kostnadsbesparingsprogram inklusive minskningar på personalstyrkan på bruken som lanserades förra året. Och vi har sett det bland sågverk i Sverige och så att det är ju tuffa tider. Men är det fel att satsa på forskning och utveckling då i det läget?
Jag tror inte att det behöver vara fel att satsa på forskning och utveckling, för i sammanhanget är det relativt lite pengar. Det som blir dyrt är när man ska börja bygga, omsätta den här forskningen och utvecklingen i faktiska kommersiella produkter och börja göra nya satsningar. De kommer ju alltid oftast att vara högre risk, mer osäkra vad gäller om det är framgångsrikt eller inte. Och det är klart att i ett läge där man håller på att göra sig av med folk, aktiekursen har gått ner och det är ett väldigt ansträngt läge, då kommer man att pausa den typen av högriskprojekt. Men den gröna omställningen, det var ju nästan straffspark på att inte prata om den gröna omställningen, i alla fall för inte allt för länge sedan. Vad står det där idag? Så, återigen, den stora effekten är ju bara att producera de produkter de gör. Sågade trävaror ersätter cement, så att ju mer vi kan bygga med trä istället för att använda cement, det är en jättestor besparing. Ju mer vi kan använda pappers- och fiberbaserade förpackningar istället för plastförpackningar, det är också en stor besparing. Absolut, men som profilfråga, har den tynat? Ja, det skulle jag väl säga. Men det har den gjort överallt annars också då. Återigen på grund av att vi har ett annat världsläge och ett annat situation helt enkelt idag. För 5 år sedan så hade vi inte krig i Ukraina, vi hade inte krig i Persiska viken, vi hade inte risk för brist på flygbränsle och det var en annan situation helt enkelt. Men det är inte så att marknaden har slutat tro på den här typen av omställning då? Nej, det tror jag inte. Men vi ser ju ändå att det finns en del projekt som presenteras. Södra har ju haft ett projekt som de har haft i flera år, men som de relativt nyligen i alla fall, tryckte på startknappen på. Så att det finns ju en del projekt som går vidare. Men jag skulle säga att entusiasmen kring det här är ju mindre än vad det var för 5 år sedan. Och så är det ju ofta, så att säga, att det går upp och ner med villighet att investera i nya saker, men det ser vi ju på börsen generellt sett. Tillväxtbolag och allt som är högre risk får ju en lägre värdering idag än vad det hade för 5 år sedan. Men vad var det för symbolvärde då, att det är ett bolag som Södra som gör det, som inte är på börsen? Det är de som satsar på innovation. Ja, men det är ju det att är du på börsen så är du till salu varje dag. Du utvärderas varje dag. Och det är klart att då blir man ju känsligare. Är det modigt eller är det dödsdömt? Av Södra menar du? Mm. Nej, jag tror absolut inte att det är dödsdömt. Utan det nog reflekterar deras annorlunda, vad ska vi kalla det för, ägarsituation. Men vad vi börjar prata lite ändå om, världsekonomin som står och vacklar här nu då. Ett blockerat Hormuzsund och så vidare. Finns det några möjligheter som man kan läsa ut? Finns det, du pratar om game changer och så vidare? Men jag tycker kanske inte har fått tillräckligt med uppmärksamhet, det är ju att Nordisk skog är ju jag tror att det är en av Sveriges största energikällor. Skogen har vi ju i århundraden använt. Innan vi började göra pappersmassa och kartong och allt sånt här av skogen, så använder vi ju för att, med virke givetvis för att bygga hus, men framförallt som energikälla. Och sen har vi slutat med det när vi fick tillgång till kol och sen till olja. Men den finns ju där som energikälla och den utnyttjas av de nordiska skogsbolagen. I massaprocessen så får man ju det här ligninet som en vi kan säga, restprodukt som man idag använder för att tillverka energi. Så att tar du ett skogsbolag som SCA, de tillverkar energi, jag tror att sista tittade var 11 terawattimmar, det är som en liten kärnkraftsreaktor. Även om de inte kan sen säljer all den här energin, utan den går väl delvis i form av pellets som kommer från sågverken. Man bränner ligninet i massabruket för att tillverka ånga och till viss del även el då, som man kan sälja på marknaden, men även för att driva det egna massabruket. Så att vi har ju en skogsindustri som är stora producenter av energi. Och det är klart att det är ju en möjlighet i den här situationen när energipriserna har gått upp. Och vad skulle det kunna vara för möjlighet då? Ja, men det intressanta är att priset på många av de här produkterna som vi producerar i den svenska skogsindustrin, och vi pratar framförallt om kartong, men i synnerhet så här containerboard, alltså det råvaran som du gör wellpapplådor utav, tidningspapp, alla de här
det finns ju dels produktion baserad här i Norden, men också väldigt mycket av produktionen i Europa är baserad på kontinenten. Och överlag då så har de inte egna skogar utan de köper in returfiber. Men då måste de även köpa in energi separat. Så de är inte självförsörjande på energi. Och det är oftast då el och gas. Så att när el- och gaspriserna går upp till exempel som de gjorde 2022 på grund av kriget i Ukraina och även nu då får ju de mycket högre produktionskostnad på kontinenten och det måste ju de täcka genom att höja priserna på containerboard, på papper och kartong. Och det gynnar den nordiska marknaden? Ja, och då stiger ju även försäljningspriserna som man kan ta ut för de nordiska produkterna samtidigt som man inte får samma högre kostnader, inte lika mycket högre kostnader därför att man är självförsörjande. Så att det är ju en situation som är egentligen gynnsam så länge det inte påverkar att vi går in i en recession och konsumenterna liksom inte vågar. Så det får inte förstöra efterfrågan. Men rent finansiellt så kan det vara en positiv effekt skulle jag vilja argumentera. Och vi kan se det att 2022, det var ju ett absolut rekordår för de nordiska skogsbolagen vad gäller vinster. Sen rasade det. Ja, sen rasade det. Va? Så vi hade ju en situation där 2022 så hade vi höga energipriser på kontinenten och låga vedpriser i Norden. Och vad vi har haft nu, förenklar lite grann, men vad vi har haft sedan dess är att energipriserna på kontinenten har fram tills nu kommit ner samtidigt som vedpriserna här i Norden de har ju nästan fördubblats. Så man kan säga att de här konkurrensfaktorerna eller kostnadsfaktorerna, de har reverserats. Det har blivit billigare för dem på kontinenten och dyrare för oss här i Sverige. Eller för de nordiska skogsbolagen. Och det har ju liksom ytterligare tryckt ner lönsamheten för nordiska skogsbolag. Sen har vi liksom svenska valutan ovanpå det här. Och problem med överkapacitet inom vissa segment som också. Och du frågade tidigare så här, hur påverkar, liksom, varför är man inte mer entusiastisk kring de här ligninprojekten och sånt där? Ja, det är en väldigt tuff, liksom, vi är inne på 4:e året av en tuff marknadssituation. Då koncentrerar man sig på liksom, där man står här och nu och att liksom, säkra nästa kvartal. Ja, för det finns ju något slags internt uttryck att du kan göra vad som helst med lignin utan att tjäna pengar på det. Ja. Det låter ju väldigt sorgligt på ett sätt, men vad är det som ligger bakom det? Men jag tror inte på det. Du tror inte på det? Nej, för att men vi ser ju ändå flera stora projekt som görs. Och vi har ju ett bolag i Norge, Borregaard, börsnoterat, men med aktiekursen jag ska inte säga att den har gått rakt upp, men ganska stabil. De tillverkar ju ligninbaserade produkter. Så att det går att generera vinster på det här. Men det är svårt när du ska lansera nya produkter. För att de oljebaserade produkterna, eller de som tillverkar dem, de kommer inte bara lägga sig ner och säga varsågoda, utan de slåss ju alltid tillbaka. Och det kan vi sett framförallt, och jag har tittat väldigt mycket på det här med plastförpackningar kontra och petflaskor kontra försök att få till liksom vedfiberbaserade flaskor, alltså som ska ersätta petflaskor. Jättetufft liksom, för att de här fossilbaserade plastindustrin, de är väldigt duktiga liksom. Dels tekniskt men också vad gäller lobbying liksom. Men inom det här ligninsegmentet då, alltså det finns ju stora drömmar om ligninet och det pågår enormt många olika projekt och det finns väl en dröm om att det ska bli framtidens bilbatterier till exempel och frigöra sig från Kina i beroendet där. Vi har väl teststräckor man blandar i asfalt, det blir plastpåsar, glas, allt möjligt sådär. Men när kommer marknaden bli intresserad av det här? Jag kanske bara börja med att säga vad är lignin, för att det kanske inte alla och jag är inte någon kemist själv då, så att det här kommer att vara en väldigt enkel förklaring, men i princip när du tar in veden till massabruket så är det ju massabruket för att göra papper, och massa och papper vill åt cellulosan, det är fibren om man säger så. Sen är det en massa andra ämnen i veden som man inte vill ha. Och det är bland annat då lignin och hemicellulosa och mängder med andra. Så de separerar man ut under kokningen helt enkelt. Och det är ganska mycket som består. Det är en tredjedel tror jag. Ja, en tredjedel, hälften, någonting så här. Det är en ganska betydande andel utav, så att det går åt liksom 2 kubikmeter ved för att göra 1 ton. Det går åt 5 med den kemiska processen kubikmeter ved för att göra
1 ton massa. Så väldigt mycket av det här behövs inte. Och det är det man hela tiden tittar på. Vad kan vi göra med de här restprodukterna? För att med svensk skogsindustri, det handlar ju om att använda varenda del av de här dyra träden som tar så lång tid att växa här uppe i Norden. Men tar vi Latinamerika, där bara kokar man allt. Och så är det bra. Men här behöver vi ha en process där vi plockar ut alla komponenterna av trädet. Men skicka till sågverket, de är liksom, plockar ut filén om man så vill, liksom centerbiten och gör med balkar helt enkelt och sågade trävaror av det här. Sen skickar man en del till massabruket och de i sin del, de restprodukterna som inte de behöver, det är de man vill titta på och göra så avancerade produkter av som möjligt. Precis. Och det är det här ligninet då. Exakt, för det är extremt energirikt, har jag förstått. Ja. Och då kan man använda det till andra saker än att bränna upp det helt. Ja, idag så, när man säger att vi bränner upp det, vi eldar det och tillverkar energi utav det. Ånga och el. Men man tittar ju på att kunna göra mer avancerade och dyrbara och värdefulla produkter utav det. Det är ju det som är intresset då, så för att få maximera vad man får betalt för det här. Men om det skulle kunna bli bilbatterier av det som finns överallt i Sverige, i skogen, vad tror du, kommer marknaden reagera på det då? Kommer det finnas, vakna de till då? Alltså ja, skulle jag säga. Men det är ju, man har väldigt mycket att bevisa. Och just det här som du sa, det finns väldigt många olika produkter. Och ta just det här med batterier. Jag tror att man idag kanske liksom levererar en del råvara till en del batterier. Men jag har inte sett något färdigt liksom produkt här. Och vi har ju precis men relativt nyligen här i Sverige haft en batterisatsning som inte gick så bra liksom. Och den var ju inte, vad jag har förstått liksom, den var ju en konventionell batteriproduktion och det var ju väldigt svårt, så att jag tror att marknaden ska bli väldigt entusiastisk kring att sen göra det här från vedråvara med ett komplexitetssteg till. Men vi, som jag sa, vi har ju bolag i Norge då, Borregaard, som sen länge tillbaka tillverkat mängder med produkter. Och det är ju som fyllnadsmassa, vanillin för vaniljglass, fiskmat, med alla möjliga produkter från veden helt enkelt. Får man titta i en spåkula och kolla, alltså, kommer det vända? Eller, jag antar att det kommer att vända. Men vad är det som kommer vara the tipping point på något sätt då? Ja, men det här kriget, alltså, vi har ju fått massor med saker som vi inte trodde kunde hända som helt plötsligt har hänt de senaste 5 åren. Vi har haft en pandemi som förändrade massor med saker. Och sen har vi krig i Ukraina och vi har krig mellan... Ja, men det händer ju saker som gör att förändrat omvärldsläge har fått saker att ske som man kanske inte trodde skulle ske. Sverige med i NATO, mängder med saker. Så att absolut, med det som vi ser nu då, med en brist på flygplansbränsle, en eventuell brist på flygplansbränsle, det skulle ju kunna ändra, liksom vara en tipping point, va? Liksom en blöt hemester liksom för svenska hushåll, och helt plötsligt så kanske det visst finns liksom en stöd för att ge subventioner för att göra den här typen av satsningar. Ja, vi får se om den här oljekrisen som jag just nämnde blir någon slags innovations-tipping point kanske. Ja. Oskar Lindström, Danske Bank, stort tack för att du var med. Jättetrevligt, tack. Tack. Och vi rör oss snabbt över till vår samarbetspartner ATL och David Gustafsson. Hej, vad händer? Hej Cecilia, vad händer i lantbruks-Sverige, jorden och skogen? Jo, det har blivit en tuff start för många bönder i vårbruket som nu är i full gång i södra Sverige. Efter en kall vinter så blev det många vinterskador på sådden. Och sen ovanpå det har vi ju höga kostnader i den här nya energikrisens spår. Så att runt Vänern är upp till 25% av fälten skadade och måste sås om helt. Och nu finns det generellt sett 3 vägval här för bönder. De kan antingen som helt, köra upp allting igen, börja om från början, börja om på nytt. Eller kan de lappa och laga med ny vårsådd fläckvis. Eller så behåller man då det här svagare beståndet och tar ut en lägre skörd. Är det här ovanligt att det händer?
Det var väl länge sedan vi hade en så här kall vinter. Förr var det ju desto vanligare när det var mer normalväder. Men med klimatförändringarna har vi vant oss vid allt fler sådana här milda vintrar. Men nu blev det ju en riktig köldsmocka. Och sen ovanpå det så har ju priserna på diesel och mineralgödsel ökat med över 50% sen i somras. Samtidigt som vetepriset bara har gått upp med drygt 6% globalt. Så att det är många bönder som nu tvekar kring att så om. Och då blir det lägre skörd. Om det blir lägre skörd kan det ju också bli bättre betalning till bönderna. Förra året hade vi ju en rekordstor skörd. En av de största på flera decennier. Och då blev betalningen lägre till bönderna. Det är gammal hederlig marknadsekonomi. De har inte så många incitament för att göra det här en gång till. Nej, men man vill ju samtidigt ha väldigt bra kvalitet på sin skörd. Så att det ser lite tufft ut i år faktiskt. Men nu ger vi oss in mellan träden istället i skogen. Där det har stormat ju för andra gången i år. Nu var det ju den här Dave som drog över framförallt västra Sverige. Men vi hade ju också en storm i julas i årsskiftet som hette Johannes som slog hårt i Gävleborg och Dalarna. Men nu står det i alla fall klart att det inte blir några extra pengar till skogsbilvägar i de här stormdrabbade områdena. Det står klart efter att vårbudgeten nu har presenterats. Efter Johannes så begärde skogsägare stöd på 400 miljoner för skogsbilvägar att göra i ordning dem så att man lättare får ut det stormfällda virket. Men regeringen säger nej. De andra prioriteringar istället för Skogsstyrelsen 20 miljoner för tillsyn och rådgivning i skogen. Men det blir inga specifika pengar till vägunderhåll som många skogsägare i stormområdet hade hoppats på. Så vem betalar notan för detta då? Det får de själva göra, antagligen. Och det satsas istället 166 miljoner på ersättning för djursjukdomar i lantbruket. Och som plåster på såren då, eller hur man ska se på det, så säger regeringen att man fortsatt står bakom sänkt drivmedelsskatt. För att stötta hushållen, men det här brukar ju också välkomnas många bönder som ju kör många av sina maskiner på diesel. Men det blev ju en stor besvikelse för skogsägarna i Dalarna och Gävleborgs län får man ju säga. Och det var veckans svep från mig. Tack så mycket, ATL David Gustafsson. Tack själv. Och tack för att ni tittade och vi är tillbaka igen nästa vecka i Skogen och kapitalet. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.